har rensat. Jag har så mycket att rensa ut. Men det jag har hittat nu i alla fall som jag tycker är väldigt bra, som jag har stor nytta av, det är en resesäng som mina barn har sovit i. Så den har varit med mycket. Och sen är väldigt helt fin och fräsch. Och sen är en cykel och en åkpåse. Kan du berätta någon rolig anekdot om någon av de här sakerna som du skänker? Ja, vad kan jag berätta? Cykeln har Mio lärt sig cykla på. Så det här är första cykeln som Mio klarade utan stödhjul. Aha. Känner du till Childhoods arbete något? Absolut, absolut. Det är jättefint arbete. Och jag vet att drottning Silvia och prinsessa Madeleine är beskyddare för Childhood. Och de har fina armbanden också. Jag har ju satt lite på kartan. Väldigt fina pärlarmbanden.